där den 6 februari. Vi har varit i Frankrike längre än vad vi kan minnas. Så nu är det dags att ge sig av. Vi sätter segel alldeles strax och ger oss av ut över Biscaya. Vi har fått ett okej fönster, en liten glugg, ett par dagar. Det ska vara allt för dåligt väder. Men vi har en sak ogjord här i Frankrike, som ni nog vet. Inga badbilder har ni inte sett. Så det tänkte vi få gjort någonting åt. Och dagen till ära att använda oss av världens dyraste badbrygga. Vad säger du, kapten? Ja, yeah! Det dög den till också. De ska alldeles strax ses av också på sin Jules Verne trofé. Världen runt seglats. Så vi tänkte vi skulle hinna ut innan dem och sen kanske kasta en tamp och bli boxerade i 25-30 knop. Det hade varit nice. Nu är det nog min tur. Så vi ses i Spanien. Viva i Spanien!